hörni. Dags att prata med Tech Patientmakt Award. Och här har jag med mig hela juryn. Mora här har flashat runt på en hel del av seminarierna. Så det är lite rockstjärnor, Almedalens rockstjärnor i den här juryn också. Det är jättebra. Goda exempel i vården är ju med Tech Awards tanke. Så att, jag hoppas att vi kommer in lite grann på det. Och det går ju också att nominera där verksamhetschefer eller ledningar eller verksamhetsansvariga på sjukhus och landsting där man har ett bra sätt att göra vården mera patientcentrerad, som det heter nu för tiden. Så är alla med här och tekniken är på och allting. Jättebra. Johan Assarsson, du var ju först patientmaktsutredare och sen har vi då fått en ny patientlag. Berätta lite grann om det här. Vad säger du? Jo, det var ju ett fantastiskt spännande arbete och utgångspunkt var egentligen att vi var sist i Sverige i Norden att ta fram en patientlag. Det hade gjorts två försök innan att ta fram en patientlag, så det har funnits två stycken offentliga utredningar, men det blev aldrig en färdig lag. Utgångspunkten var också att vi har ganska stora problem med jämlik vård. Jag gick igenom det ganska ordentligt i utredningen. Jag tittade 20 stycken utredningar som pekar på förslag hur man ska göra för att få en mer jämlik vård. Och misströstade av lite när jag konstaterade att egentligen hade inte mycket hänt under alla de åren. Sen tittade jag också på patientklagomål som jag hellre kallar patientsynpunkter faktiskt. Alltså för det är ofta oerhört kloka synpunkter som vi lyssnar alldeles för lite på. Hur skulle vi kunna använda det? Och sen har vi en gammal hälso- och sjukvårdslag, eller hade, från 1982 som var mycket av ett lapptäcke. Det här var egentligen utgångspunkten. Och då funderade jag mycket på, och det, sen hade jag en direktiv så att du får inte göra en lag som man kan gå till domstol med. Alltså inte en rättighetslagstiftning. Hur gör man då för att det faktiskt ska bli någonting skarpt och viktigt för patienterna som man kan använda på allvar? Och då funderade jag, dels måste vara en lag som man skriver på lite nytt sätt, och det hade också lagrådet en del synpunkter på, för den är liksom skriven för patienter och inte för jurister i första hand. Så man ska förstå vad det är och vad man faktiskt har rätt att göra och hur det ska fungera i hälso- och sjukvården. Och det vi sorgligt nog är dåliga på, så är vi bra på mycket när vi ska, en av de saker vi är sämst på, det är att informera patienterna. Inte minst informera om vad har du för sjukdom, vad kan du förvänta dig hända, vad händer nästa gång, när kommer du tillbaka till oss och så vidare. Där ligger vi dåligt till. Vi är också dåliga på att informera om patientens rättigheter, alltså vad säger vårdgarantin, vad säger lagen om vård, vad har du för valfrihetsmöjligheter, vad innebär rätten till second opinion, allt sånt här som faktiskt redan har funnits då. Och det tycker jag är otroligt nedslående. Och det är en av de viktiga sakerna med patientlag, att det är signalvärdet på något sätt. Att det blir liksom portalen in i hela lagstiftningen som gäller hälso- och sjukvård. Det är patientens perspektiv som ska gälla. Och därför har vi tydliggjort det här med information, vad man ska kunna förvänta sig av hälso- och sjukvården. Vi har också tydliggjort det här med delaktighet, hur det ska se ut att vara delaktig i sin egen hälso- och sjukvård. Att välja behandlingsalternativ, att man faktiskt ska tillmötesgå det så långt det är möjligt. Vi ska ha vetenskap och pröva erfarenhet gäller, men så långt möjligt ska man tillmötesgå patientens önskemål när det gäller val av behandlingsalternativ. Vi lyfter också upp det här med barns rätt till hälso- och sjukvården. Tidigare var det faktiskt så att är man inte 18 år så skulle föräldrarna bestämma enligt lagen. Har man säkert försökt hitta lösningar på detta, men det har vi också tydliggjort. Och sen som har fått mest uppmärksamhet är egentligen möjligheten då att välja hälso- och sjukvård inom Sverige när det gäller öppen landstingsfinansierad hälso- och sjukvård. Att man ska kunna göra det och som patient egentligen inte behöva bekymra sig om vem ska betala, ska jag ha en remiss eller inte, utan man ska kunna ringa och boka sin tid i vilket landsting som helst och sen ska det här administrativa flödet fungera så bra som möjligt. Så det var tanken att göra en så tydlig lag som möjligt och ändå ge en del skarpa rättigheter faktiskt som en patient kan använda då. Det jag ser nu när jag varit ute och pratat med henne gäller ju lagen från 1 januari 2015, vilket alltid är kul som utredande faktiskt blir en lag. Det är allt för många gånger det inte blir det man kanske tänker sig. Det är att jag tycker, och det visar ju en del undersökningar också, att kännedomen är dålig. På andra sidan, vilket inte gör det bättre egentligen, så är kännedomen fortsatt dålig om det gäller vårdgaranti. Kännedomen är fortsatt dålig när det gäller rätt möjlighet att söka vård inom EU. Kännedomen är dålig när det gäller möjlighet till valfrihetsvård. Kännedomen är dålig när det gäller möjlighet till att få en second opinion. Och alltså, så det här är ni, och det beror faktiskt på, vilket
är tråkigt att konstatera att då alla som arbetar i hälso- och sjukvården, det är inte så många som har koll på det här. Vad kommer det för nya lagar? Och inte minst den här diskussionen, vad betyder det för oss på vår klinik? Vad betyder det på vår avdelning? Vad betyder det på vår mottagning? Hur ska vi göra i mötet? Om man tycker det är en jättestor lag som kommer, det här är så jobbigt så det orkar man. Man bryter inte ner det praktiskt, tycker jag. Och jag möter för frågor när jag är ute, det är ganska stor fixering vid undantagen. Istället för att fundera på hur underlättar vi det här som är ganska självklart att liksom möta patienterna. Som egentligen grunden är, inga beslut om mig utan mig. Så tycker jag är en bra ingång. Så självklart måste man få vara med som patient i allting. Utan det handlar jättemycket om hur gör vi med de här särläkemedlen? Hur gör vi med när det är palliativ vård? Hur ska vi då göra? Hur gör vi med de här administrativa reglerna? Det har vi inte riktigt rätt ut och så vidare. Så jag tycker man är ganska fixerad vid de här som faktiskt ganska små grejer i lagen som inte har med det här signalvärdet och värderingsfrågan att göra. Nu är det ju inte så länge lagen har gällt. Så Myndigheten för vårdanalys har ju uppdrag att följa upp. Har varit uppdrag av regeringen och har gjort en nollbasmätning och ska då återkomma till detta och peka på vad det finns för svagheter. Och Socialstyrelsen har ett uppdrag att då titta på att definiera det här också om barns rättigheter som vi då skrev att utifrån ålder och mognad så ska man kunna få fatta beslut och hjälpa, ge ett stöd åt sjukvården att kunna definiera det. Så det är väl lite kort hur vi tänkte och var lagen befinner sig nu. Vad tror du är viktigast då om man tänker att stärka makten hos patienten? Att verkligen påverka sin egen möjlighet att få diagnos eller behandling? Vad är, alltså det är många saker i den här lagen, vad tror du är den enskilt viktigaste faktorn, eller detaljen i lagen? Jag skulle ändå vilja säga att det är två saker. Det första är signalvärdet, att den lagstiftning som skrivs, det är inte bara patientlagen utan det är patientsäkerhetslagen, det är patientdatalag. Allt vi gör i hälso- och sjukvården numera har formellt patientens perspektiv. Den signalen är glasklar. Det andra mest skarpa förslaget då, som jag tror kommer användas mer och mer utifrån att man har öppna jämförelser, man kan titta på kvalitet, man kan titta på skillnader. Det gör att vi har gett en möjlighet då för patienten att ytterst faktiskt ringa och boka en tid någon annanstans. Om man känner att det här finns inte, det här funkar inte för mig i mitt landsting, så ska man då kunna söka någon annanstans i landet. Och det tror jag driver utvecklingen för dem hemma i landstinget också, försöker väldigt många. Så blir det faktiskt en tydlig signal till politiken och andra beslutsfattare att vi måste liksom göra något åt den situationen. Hur ska patienterna veta det, att de har den möjligheten? Ja, det är där vi har det här moment 22 lite grann, att kunskapen är ganska dålig. Jag ska säga, formellt har landstingen hanterat det där schysst. Alltså man har på hemsidor, finns det uppdaterat på i princip alla landsting om patientlagen. Det finns någon ansvarig i alla landsting för att informera, utbilda och så vidare. Så det finns information, men det finns, ja, det jag saknar är då det här samtalet som säger, för jag tror liksom att grunden för allting är det här mötet mellan vårdgivaren och patienten. Det är där det händer. Och har man inte det samtalet och inte haft det på kliniken så blir man kanske naturligt för lite osäker, hur ska vi hantera detta, vad gäller egentligen? Jag tänker att det är svårt att veta också vad man ska välja om det inte finns någon tydlig differentiering. Eller alla vårdcentraler har ju telefonnummer och så kanske man ringer och beställer tid. Men man vet ju ingenting mer om dem. Tycker du, önskar du något mer om mer reklam helt enkelt? Eller någonting från vårdcentralen där de berättar vad de kan? Det där är jättesvårt. Vi har ju hitta och jämför vård som man kan gå in och titta på. Jag tror det där är en utveckling som kommer att ske över tiden överhuvudtaget. Jag hoppas att det kommer handla väldigt mycket om medicinska resultat och att det är det som driver och det är det som är viktigt. Man kan titta på diabetesregistret som är väl utvecklat, väl fungerande, som numera är nedbrutet på vårdcentralsnivå. Å andra sidan, orkar man klicka sig igenom alla vårdcentraler och titta på liksom hur ser HbA1c-värdena ut för de patientgrupperna. Så det är inte patienttillgängligt fortfarande. Men det finns. Men det är en lång, lång resa kvar i detta för att liksom göra det här tillgängligt och verkligen göra att man kan göra de medvetna valen. Jättebra. Vi har ju innovationslandstingsrådet Daniel Forslund också. Kan vi se om du får en mikrofon. Berätta lite grann, vad säger du om den här patientlagen? Räcker det? Ja, rent. Nej, det var det. Som Johan sa så tycker jag att den här lagen är extremt viktig just som signalvärde, att vi faktiskt får fokus på patientmaktsfrågorna och också får lagstöd i att kunna nu säga att nu ska det här hanteras på det här sättet.
Det som de brister vi ser, alltså att lagen har bara varit i kraft nu ett halvår, det är ju kunskapen om lagen, och här är ju landstingen en huvudansvar att faktiskt se till att den blir känd och att alla medarbetare i vården också hänvisar till den här möjligheten som man nu har för second opinion, för att söka vård i annat län och sånt där. Där vet vi ju tyvärr att många landsting kanske tycker det här är lite smått jobbigt, för det sätter en press på den egna verksamheten att vi ska finansiera då en behandling i annat landsting. Så att det finns ju tyvärr då, alltså, faktorer som motverkar det här informationsspridningen. Det måste jag ju då erkänna, att det faktiskt finns den typen av problem. Men här tar vi ju stora grepp. Vi har en stor temasida på 1177 Vårdguiden. Det görs informationskampanjer. Med start nu i sommar så kommer vi i Stockholm ha en stor kampanj just för att öka kännedomen om dels 1177 som sådant, men också att faktiskt nu har du andra rättigheter att som du kan utnyttja. För kunskap är ju makt, och kunskap är också patientmakt. Man kan inte utnyttja sina rättigheter om man inte vet om dem. Och där tror jag också att vi kan med smarta digitala verktyg också göra den här kunskapen, som är ganska komplex. Den är välskriven lagen, men ska man tolka både lagstiftningen men också kvalitetsdata att kunna välja. Vart finns den här behandlingen om den inte finns i Stockholm till exempel då? Om jag vill åka till Gotland, eller jag vill åka till Skåne eller till Jämtland, vart hittar jag mina parametrar som jag behöver för att fatta det beslutet? Och att vi kan också då automatiserat sortera och visualisera den här informationen på ett smart sätt för patienten som passar verkligen i en vardagssituation. Inte för den information som finns idag, den är anpassad för kanske Johan och mig och några till, men inte så många på golvet som verkligen behöver använda det här. Så det behöver vi verkligen tänka förenkling. Sara Riggare är e-hälsoforskare på KI, och vi byter e-hälsoforskare och själv patient. Välkommen, vad säger du om det här? Tack. Den här lagen är en bra början. Nu måste den börja användas också. Och då får vi se vad som händer. Några kommentarer. Patienter har inte makt. Och kanske inte ska ha det heller. Jag pratar hellre om patientkraft än patientmakt. För att makt är ett hotfullt begrepp. Men jag förstår tanken bakom att det står makt och så vidare. Det är väl ett försök till en översättning av det engelska patient empowerment. Men med tanke på att, och det här med information, var man hittar bästa vården, den har jag redan tillgång till i mina nätverk. Så jag frågar runt och får veta var jag kan hitta bästa läkaren. Och det är inte kanske så det är tänkt, men det är så det funkar nu i bästa fall. Nästan rundgången här. Men och med tanke på att vården fortfarande använder faxar för att skicka ut... Jag bad min neurolog om min journal, och då sa han, ja, det är 50 sidor, så antingen kan jag skriva ut och lägga ett kuvert eller så kan jag faxa det. Och jag har ingen fax. Så att... Emma har en fax, så kan vi göra en faxa till dig kanske. Kan du skicka ut till mejlen till mig sen? Nej, så det finns ju utmaningar, det gör det ju. Men sen finns det ju också möjligheter, och det som är intressant tycker jag, det är egentligen inte så mycket som är nytt i den här lagen, det är bara skrivet på ett samlat sätt. Och med tanke på Vårdanalys 0 basvidemätning som visade hur dåligt det var redan innan, så finns det en del förbättringsmöjligheter. Men det finns ju som sagt mycket att göra, frågan är vad man börjar. Och sen kan jag tycka själv att det viktigaste för mig, för min patientmakt eller kraft, är att jag ska få tillgång till min journal digitalt. Och det är ju någonting som jag tycker är väldigt intressant. Och som pågår, vet jag, men som har av olika skäl blivit försenat. Jag funderar på att söka medicinsk asyl i Uppsala faktiskt. Vi återkommer till dig. Ja. Emma Spak, som är ordförande i föreningen Sveriges yngre läkare. Vad säger du om det här? Vi har ju läkarens roll har ju förändrats en del i takt med att patienten blir allt starkare. Berätta. Jag tror inte att vi har förändrats mycket än, men jag tror att vi är på väg in i ganska stor förändring av yrkesrollen. Det tycker jag egentligen är ganska spännande. Måste jag säga, som grundgrej. Sen skulle jag vilja koppla tillbaka till det här med patient, med lagstiftningen, den nya lagstiftningen. Så att, nu har ju ni, Johan, du sa ju så här att det viktiga var signalvärdet och någonstans kulturresan. Men sen så har både du och Daniel pratat om de här små sakerna, det här om att kunna rätten att försöka vård någon annanstans. Men jag tror att den största grejen som vi behöver göra och ta med oss från,
från den nya lagstiftningen är att faktiskt hela vården behöver göra kulturresan. Den förändrade rollfördelningen och det förändrade förhållandet som vi får mellan sjukvårdspersonal och patienter. Och jag vet att jag stod här i Almedalen första gången jag pratade om någonting i Almedalen, så handlade det om det här, vårt förändrade förhållande, och att man då pratade om att man behöver tippa. För den gamla strukturen är liksom att läkaren har varit här och så har patienten varit nedanför. Vi behöver tippa vårt förhållande till varandra så vi står bredvid varandra. Det innebär inte att någon får mindre makt eller mindre kraft, utan det innebär att vi samarbetar och förhoppningsvis stärker vi både varandras inflytande och möjligheter till förändring. Jag tror att det är väldigt viktigt att man inte ser det som att man tar makt ifrån varandra eller att den totala makten är liksom begränsad, utan att vi måste jobba tillsammans. Jag tycker också att det är bra att Sara använder att kraften, för det är lättare att säga att om vi pratar om patientkraften, då är det någonting vi kan nyttiggöra i sjukvården. Det blir någonting som kommer oss alla till del. Sen så bara det här med jämlik vård skulle jag vilja kort knyta an till, för att det är för mig en sån här jätteviktig grej. Jag tror att en av våra roller är att vi måste lära oss att möta varje individ, och då måste vi i vårt system där inte bara läkaren i det individuella mötet utan också våra chefer och ledare i vården måste möjliggöra att vi skapar ett individuellt möte, att inte varje möte är karbonpapper och ska göras likadant, utan att vi faktiskt kan möta varje individuell patient och också varje individuell medarbetare, så att vi får nytta av oss allihop. Så jag tycker det är spännande. Jag som är journalist, jag vill nog ändå prata om makt, därför att jag tycker att jag har lite mer. Jag är ovän med nu allihopa. Ja, jag tycker att det är viktigt. Egentligen så handlar det ju om det finns en begränsad antal makt, så att säga. Ska vi göra de här proverna eller ska vi inte? Och det är klart att patientens makt har ökat och kommer att öka på bekostnad delvis av läkarnas möjlighet att påverka. Om en patient säger nej, men nu du passar inte, jag tar en ny läkare för du gör inte som jag säger, då är ju den, i alla fall den enskilde läkarens makt helt inskränkt då för tillfället, så att säga. Och den patienten går iväg med sin vårdpeng till nästa läkare och kanske där kan få rätt de proverna som den personen vill ha eller så. Och då tänker jag, det slår mig att är det verkligen lämpligt att man som patient kan byta läkare? Det kanske du ska svara på, Johan. Och Emma. Ja, Emma ska också få svara på det. Är det bra? Alla ska få svara på det. Ska patienten bara kunna styra och ställa och kräva de prover som... Är det CAT-scan nu för alla, så att säga, som känner att man har lite ont i huvudet? Eller, så att säga, hur ska man hantera det? Jag tror så här, att det här är en del av hela den här kulturresan som Emma pratar om. Och där har jag funderat mycket. Vi har ibland en bild när vi pratar om den informerade patienten i hälso- och sjukvården, i vårt system, som politiker, som tjänstemän och som profession. Och då tror jag vi tänker oss lite grann, när vi har informerat patienten tillräckligt, då fattar nog patienten det beslut vi har tänkt oss. Jag tror att det är någonting som vi måste liksom faktiskt komma till rätta med. Det är lite office guy för det här, va? Det kanske är så att patienten faktiskt fattar ett annat beslut än vad vi har tänkt oss när man har fått information, tagit del av saker, funderat på sin livssituation, funderat på om man har små eller stora barn, utflugna, va? Det är en massa saker, va? Som finns i huvudet. Och det är det jag tror är den stora kulturresan faktiskt. Att på allvar liksom möta patienten jämlikt, likvärdigt, hur man nu vill uttrycka det. Och inte vara skraj för vad den här informationen för med sig. Sen finns det en annan aspekt som man naturligtvis då klokt ska säga. Liksom, att det handlar ju inte då om det här att tvinga till sig experimentella behandlingar. Att doktorn ska tvingas göra något som inte stämmer överens med vetenskap och prövad erfarenhet. Något som är orimligt och så vidare. Så det är en balans. Men jag tror i grunden det handlar om den här kulturresan faktiskt. Jag vill besvara din fråga först, Hanna. Nej, patienter ska inte kunna få vilka prover de vill och hur många läkarbesök de vill. Det funkar inte. Sen är det inte så enkelt så att om man informerar att det faktiskt blir kunskap av det. Utan det är en utmaning i sig att då kunna förstå vad patienten har förstått och hur patienten sätter det i sitt sammanhang. Och där finns det ju en brist på, tycker jag, man pratar väldigt lite om att man pratar mycket om att personalen behöver utbildning, men patienten behöver också utbildas.
Och om man då får, då höjer man ju allas kompetensnivå, då kan man mötas på ett högre plan. Så att det är svårt, men det kommer löna sig i längden. Det kommer vara en övergångsperiod när det kommer bli rätt stökigt, men sen tror jag det kommer bli väldigt bra i längden. Men självklart ska behandlingar grundas på medicinska beslut liksom, i dialog med läkaren. Men jag tror också att det finns en liten överdriven rädsla här om att patienter vill överkonsumera vård eller vill ha dyrare behandlingar. Så är det faktiskt inte. Vi tror att vi behöver bygga Berlinmurar runt vården för att ingen ska komma förbi med minfält och allt. Och så. Det, är riktigt, liksom, det ska vi byta ner. Alltså för, jag pratade med Melvin Sansson om det här, liksom, erfarenheterna från Holland som han har med sig till Nya Karolinska. Och där man tar bort de gränserna, att du faktiskt får ha en god tillgänglighet till vården, du får kontakta läkaren när du vill, du får direkt kontaktnummer till din enskilda läkare, du kan nå djupt in i vården när du behöver. Det är ingen som överanvänder den typen av möjlighet, för man vet själv i vården mycket vad vården har att göra, man använder det när man behöver det. Så jag tror att vi ska ta bort den här överdrivna rädslan, att vi måste hålla patienten borta, så att med information så kan man fatta kloka beslut i dialog med sin läkare. Sen måste jag också kommentera det Johan sa om evidens. För att eftersom det tar 17 år för forskningsresultaten att ut i vården, så i bästa fall får man den vård som var bäst för 15-16 år sedan. Och där vet patienterna ofta tidigare vad som gäller. Så där kan man också ta vara på den kunskapen. Jag vill bara undersöka det här som Daniel är inne på. Att jag säger också nej. Det kan ju inte vara så att man ska liksom tjata sig till vissa undersökningar eller behandlingar som inte är medicinskt motiverade. Men det är ju här det individuella mötet mellan sjukvårdspersonal och patient blir så otroligt viktigt. Om man har ett förtroendefullt möte med en trygghet i mötet, då tror jag precis som Johan att man kommer att landa i att man fattar samma beslut. För litar man verkligen på sin läkare eller sin annan behandlande personal, då kommer man att liksom ha förstående från och sannolikt följa det beslutet som man fattar tillsammans. Och jag tror också jättemycket på det här som du säger, Dorian, att om man öppnar upp så att det går att få bättre kontakt, då kommer man inte överutnyttja det. Utan idag ser vi mycket att man söker för säkerhets skull, för jag lyckades få en tid, jag gick ändå hit, för man vet ju aldrig när man kommer i kontakt med vården nästa gång. Jag jobbade, första jobbet jag hade i sjukvården var på en onkologisk avdelning, det hade en överläkare där som hade, han lämnade ut en överläkare på onkologen som jag jobbade med, som hade, han gjorde så här att han lämnade ut sitt personliga privata telefonnummer till alla sina svårt sjuka patienter, och då blev man så här, men gud, han måste bli nedringd hela tiden. Men så var det inte, för att de visste att om det verkligen krisade så kunde de ta kontakt med honom, de fick alltid kontakt, och det blev en trygghet som gjorde att de sökte vård i mindre utsträckning. Och det här var, jag tyckte det var, för mig var det väldigt talande och gav mig väldigt mycket i början av min karriär att förstå det här, att det är så. Så jag tror att det blir en pedagogisk uppgift för läkaren i det där första mötet att förklara varför man tar de prover man gör och varför man inte tar vissa prover kanske, och vad man kommer fram till. Är läkarna redo för den här coachande rollen, skulle du säga? Nej, men det är här jag tror att vi har vår rollförändring. Det är det här jag tror är den stora grejen. Att man måste gå från att ha varit mer auktoritär, där man säger, nu tar vi det här och det här, och så får du svar på brev sen. Ja. Till att man måste förklara, varför ska vi ta det här? Vad ska vi uppnå med det här? Vart är vi på väg med den här vården? Vi måste ta en annan roll som ställer större krav på oss när det gäller just pedagogik och samarbetet. Man kan inte bygga det här på att, för att jag vet bäst och jag står över dig, utan vi ska göra det här tillsammans. Det finns ju andra sätt än att ringa. Det är ju så att Daniel Andersson är från CGM, sjukvårdsansvarig på CGM, som bland annat levererar journalsystemet Take Care. Berätta lite, vad säger du? Är vården redo för att dela med sig av journalen direkt till patienten? Absolut. Ja, okej. Alla hör mig. Ja, jag tror absolut att vi är där nu. Men för att det ska liksom hända fullt ut det här med om vi väljer patientkraft och ökad valfrihet och delaktighet i vården, så tror jag att vi måste jobba liksom med flera parallella spår. Och då finns det liksom olika förutsättningar som måste vara på plats. Och en sak som är väldigt viktig, som jag ser också hända väldigt mycket nu, det är att vi börjar liksom utveckla innovationssystem till exempel då, där vårdgivarna liksom får vara med tillsammans med patienter och där också då liksom jobba med fokus på att lära och förbättra till exempel. Det är en möjliggörare.
det är en jättebra ansats. Jag har ju en erfarenhet från hälso- och sjukvården sedan tidigare. Jag är ganska ung på medtech-sidan. Så att för 10 år sedan jobbade jag 15 år sedan väldigt mycket med förbättringsprojekt och utvecklingsprojekt i hälso- och sjukvården. Och var med och etablerade de första lösningarna för patientinteraktion inom reumatologin då. Som ett ganska känt exempel. Sen har jag ju funderat på, vad är det som gör att det inte har hänt mer? Det har gått 15 år. Och då finns det flera andra saker också som man kan fundera över. Alltså, och som vi som leverantörer måste förhålla oss till. För vi har ju mycket kunskap liksom för att möjliggöra det här med att dela informationen. Jag tror att vi är redo för det. Vi kan naturligtvis skapa innovationer, det är ju en sak. Men det räcker inte, för att den stora utmaningen är att implementera innovationerna. Och där tror jag att vi har mycket värdefull kunskap att bidra med också. Men nu när man ändrar strukturer och funderar kanske på att ändra incitamentmodeller och ersättningsstrukturer, då har vi jätte liksom spännande utmaning som leverantörer att försöka förstå och förhålla oss till det och se hur vi nu liksom kan gå in i nästa fas och liksom vara med och innovera hälso- och sjukvården. Och där tittar vi också väldigt mycket på hur man funderar över hälso- och sjukvårdens strukturer så att säga, och hur man ska förändra dem för att möjliggöra det här. För att de lösningar vi har idag bygger på ett gammalt paradigm och gamla strukturer. Och nu måste den här transformationen ske, och då måste systemlösningarna följa med naturligtvis. Och där befinner vi oss. När jag jobbade på Huddinge sjukhus för länge sedan så pratade vi väldigt mycket om de här frågorna redan då. Med patienten i centrum och delad kunskap växer. Vi jobbade med patientflöden, och det var elektiva flöden, imperativa flöden, akutflöden och så vidare. Och det där har vi ju fortsatt med, och det tycker jag är glädjande, för det gör vi fortfarande. Men för att verkligen få de här sakerna att gå från projekt till förvaltning så behövs de här sakerna jag just nämnde, plus det som Johan pratade om liksom med en förändrad lagstiftning naturligtvis, för det är också en möjliggörare. Alltså det en sak i verktygslådan som behövs för att ta det här klivet fullt ut. Och sen så är det jag lite ledsen över som leverantör, det är ju att man så lite ändå utnyttjar möjligheterna när det gäller de IT-verktyg och IT-lösningar som finns idag. Man behöver också höja kunskapsnivån så att säga hos personalen kring det som finns idag för att få ut nyttan av de investeringarna och få ut möjligheterna med de investeringarna. Sen är det inte nödvändigtvis så att allt som finns idag är bra och liksom funkar liksom i det nya, utan där måste man naturligtvis titta på vad är det som funkar bra och vad är det som funkar mindre bra, va? Och sådär. Så att det är väl lite mina tankar. Men om man säger att helst så skulle man ju som patient då vilja bara kunna ladda ner sin journal innan man går iväg till läkaren för att veta hur det ser ut, vägarna såg ut sist och sådana saker. Går det rent tekniskt? Det kanske är bättre med dig, Daniel Sandian, som är ansvarig för gränssnitt och så på CGM. Säg, kan man, finns den tekniken? Går det att lösa? Ja, absolut. Det är ju... Hörs jag? Ja, bra. Nu hörs jag. Ja, nej, men alltså, det är ju inte tekniken som sätter begränsningarna i dagsläget, utan det handlar ju om att jag tycker det är jättekul att höra hur det finns en ny innovationsvilja från regionerna att vilja prata om de här sakerna. För vi från leverantörssidan har arbetat med mycket av de här sakerna under väldigt, väldigt lång tid. Vi har arbetat med patientnära lösningar där patienterna själva kan logga in och komma åt informationen. Men lagen och ersättningsmodeller och andra sådana saker har inte hängt med i utvecklingen, som gör att vi hålls tillbaka lite grann i utvecklingen på grund av den situation som är idag. Så att det är inte tekniken som är... Tekniken är en möjliggörare. Den är... Och tekniken finns idag. Men vi måste få med oss hela, som Daniel pratade om, processen. Att få med oss processerna så att det finns verksamheterna verkligen kan arbeta efter det här. Och patienterna måste då få möjligheten att ha tillgång till all den här informationen. Men sen finns det fortfarande mycket förbättringspotential. Man vill ju att det ska vara så intuitivt för patienterna, för enkelheten som vi pratade om. Och Vi vill till exempel, det finns ju, du pratar just där om kroniska patienter och deras trygghet, att de ska känna att de hela tiden har informationen som behövs och inte känner att de behöver ringa eller söka extra vård. Och det finns ju
verktyg som patienterna kan använda, innovativa lösningar, just om att sköta, ja, de kan bära någonting på armen som kan rapportera in det här direkt automatiskt in i systemen. Och där tekniken finns och våra lösningar finns där på plats. Det handlar mer om lagrum och ersättningsmodeller och annat som ska hänga med så vi kan få in det på plats. Här skulle man ju vilja att det var lika enkelt som Runkeeper eller någonting. Så att man bara vet direkt. Men det finns också, menar du? Ja, alltså vi är... Jag tror Daniel vill säga någonting. Ja, absolut. Ja, nej, men mycket av den tekniken som vi pratar om idag finns. Utan det handlar om att implementera och börja använda. Jo, den här frågan om det finns eller inte. Jo, det är väl både och, kan man väl säga. Alltså, när det handlar om ganska basala e-tjänster så finns det ganska många som jag har använt delvis i många år. Allt ifrån tidbokning till att läsa journal till att kunna definiera recept och annat som då används alldeles för lite. Och där tror jag det första är liksom lite grann det som du tog upp med Daniel med ledarskapet. Vi måste också börja se till att det används tjänster som har funnits kanske i 5-6 år och är färdigbetalade och välfungerande, men kanske bara hälften av våra vårdgivare i Stockholm använder just den här e-tjänsten. Där kommer vi nu i SLL skärpa kraven till våra vårdgivare att alla ska använda en lägsta nivå av digital tillgänglighet. För ska man prata patientkraft eller makt eller inflytande delaktighet, vilket ord man väljer, så krävs det tillgång till vården även på nätet. Och det kan vi i landsting faktiskt förfoga över själva. Och det försöker jag göra nu liksom genom att skärpa det här. Det har vi fått in i budgeten för nästa år och det kommer in i vårdavtalen för nästa år. Det känns väldigt bra. Sen lite grann det här med teknik som då kanske inte finns än. Jag tror faktiskt inte någon leverantör kan möta liksom alla de kraven vi, kanske både Sara och jag och andra, har på att mata in vår egen skapade hälsodata, att samskapa data mellan vård och patient. Och det tror jag är den nya stora rörelsen som vi måste bygga en helt ny attityd liksom, och samarbete mellan leverantörer och vårdgivare för att möta. För vi är vana att vården vet allt om oss, men vi vet ingenting om vår egen hälsa, och det är faktiskt inte sant. Särskilt inte nu när du kan få allt billigare och mer smarta sensorer, devices som gör att du kan ha koll på väldigt många värden. Det måste finnas en möjlighet i framtidens vårdsystem, och det är också därför som Stockholm, Västra Götaland och Skåne går samman för att också utmana leverantörerna att komma med en helt ny typ av teknisk plattform som möjliggör den här typen av samskapande av information mellan vård, mellan patient, mellan forskning, mellan myndigheter, för att det här ska fungera på ett helt annat sätt än idag.